Hej, visste du att vi har en mängd med olika språklådor från Hatten? Är du till exempel sugen på att komma igång med tecken med barnen på förskolan? Ja, men då passar den här lådan dig. Vi kollar vad som finns i. En hel del böcker kommer med. Vi får teckenremsor som du själv kan klistra in i boken vid behov. Det kommer med handledningar för det material som finns i lådan. Men också en introduktionsbok till TAC. Du får med ett års abonnemang på Hatten Online. En tjänst där du kan hitta mängder av tecken, ett teckenlexikon och tips och idéer på språklekar. Det kommer också med massor av lotto- och språkbrickor som du kan använda tillsammans med teckenkorten. Och teckenkorten kommer i en mängd olika varianter. Till exempel om du vill lära barnen att teckna katt. Så, lycka till och kika in på hemsidan, för där finns det en hel del andra språklådor.